Jag heter Henrik Jönsson. I måndags hackades Socialdemokraternas Twitterkonto. Kontot förblev kapat från 2 på natten fram till 9:30 på förmiddagen, alltså närmare 8 timmars tid. Vem som helst kan få sitt konto kapat, men när Sveriges största parti förlorar kontrollen över något så basalt som sin egen Twitter-feed, och detta under så lång tid, leder det till ett rättmätigt ifrågasättande av partiorganisationens säkerhetskunskaper i helhet. Gillar du mina filmer hjälper du mig att fortsätta göra dem om du stöttar mig genom något av betalningsalternativen här ute till vänster. Utan ert fortsatta stöd skulle jag inte kunna bedriva den här oberoende folkbildningen genom denna YouTube-kanal, så tack för det. Tryck även på prenumerera-knappen här nedanför nu om du inte redan har gjort det, och glöm inte att klicka i klockikonen så att du får en notis varenda gång jag släpper en ny video, vilket jag med stor pliktkänsla gör varenda lördag morgon klockan 08:00. Idag talar jag om inkompetens, intelligens och internet. Häng med! Enligt Socialdemokraternas Twitterfeed entledigades socialförsäkringsminister Annika Strandhäll natten till måndagen den 15 april, bara minuter efter att man via samma Twitterkonto aviserat att cannabis nu hade legaliserats. Dessvärre visade det sig att Twitterkontot hade kapats istället för att vara på riktigt, vilket istället fick många att oroa sig för om Anders Ygeman nu skulle klara av att finna ett rum att tackla problemet i. Utan där det krävs att man är i speciella lokaler för att kunna delge den här typen av information. John Sanchi, Socialdemokraternas valgeneral, uppgav sig i samband med kapningen vara väldigt trygg med att ha en hög internetsäkerhet. Allting är förstås relativt, men tystnadskulturen och bristen på specialinredda rum för säkerhetssamtal verkar utgöra den påtagligt röda socialdemokratiska tråd som millimeter för millimeter river upp den svenska nätsäkerhetens ömtåliga väv. Det är lätt att peka finger, men modern nätteknologi är komplex och utvecklas mycket hastigt. Som samhälle betraktat har den västerländska civilisationen rört sig från sävliga analoga industriekonomier till extremt snabbföränderliga teknologiskt dominerade IT-samhällen. Och detta var aldrig politikens val, som den legendariska mediaentreprenören Jan Stenbeck en gång formulerade det. Teknologi trumfar politik. Marknadskrafterna drivs av uppfinningsrikedom. När man tävlar med en mängd andra aktörer är det oftast den som kommer på en ny, mer effektiv lösning på ett problem som blir mest framgångsrik. They're saying the Winklevoss twins are saying that you stole their idea. Denna uppfinningsrikedom har skänkt mänskligheten allt från telekommunikationssatelliter till bananbehållare. De senare kallades ofta ursprungligen för bananskal, men där har vi det. Denna tilltagande uppfinningsrikedom har även skapat populära digitala tjänster som Facebook, Twitter och Instagram. När en innovation av denna typ genom vår digitala kultur mycket hastigt anammas av stora delar av jordens befolkning blir politiken reaktiv. Plötsligt försiggår nämligen en stor del av mänsklig kommunikation på en digital plattform där folk även tjänar pengar, utbyter idéer, bråkar och blir förälskade i varandra, och politik och juridik måste förhålla sig till en ny situation som de inte har bett om. Att skaffa kompetens om nya teknologiområden för att kunna stifta relevanta lagar och, låt oss inte sticka under stol med det, först och främst se till att Skatteverket får sin del av allt nytt kul folk hittar på, tar tid och är svårt. Ofta blir det fel. I synnerhet när det gäller hastigt rörliga branscher som IT är det svårt för det trögarbetade rättspolitiska arbetet att hänga med, och när ett mödosamt framtaget lagstiftningsarbete väl klubbats igenom är det ofta redan omodernt. Utöver detta fattas regeringsbesluten gällande ny teknologi av förtroendevalda utan specialistkompetens om de områden de försöker reglera. Man stöttar sig istället på kedjor av expertrekommendationer i en slags digital variant av viskleken.
Denna missriktade regleringsiver kan ta sig relativt harmlösa men genanta uttryck som när de ultraliberala frihetskämparna i Centerpartiet från Gnesta motionerade för en lag om filter mot pornografi. Denna typ av filter är vanliga i mer eller mindre totalitära Mellanösternländer och föll i Sverige lyckligtvis på sin egen orimlighet. Ett svårimplementerat och kostsamt riktat innehållsfilter för LAN-trafik i skolbyggnader påverkar rimligen på intet sätt en generation högstadieelever som lever större delen av sina liv på det Snapchat de redan har i bakfickan. Gotta make it look like I'm waking up. Detta hindrade naturligtvis inte den levande kontraindikatorn och S-märkta porrkonnässören Veronica Palm från att samtidigt vilja stoppa porren, efterfråga en derrière i motljus och föreslå sex som motprestation till den som säger nej till porr. Antagligen åsyftades inte kommunala bordeller för att få till det sistnämnda. Y'all come back now, you hear? Men det är oklart om man verkligen har gått till botten med mekaniken runt utbud och efterfrågan i just det här populära marknadssegmentet. För att bygga vidare på det här med rumpor i motljus förklarades vinterns stora internetskandal med orden “De som kan sån här kunde göra någon slags speciell kommandorörelse och slinka in bakvägen”. Jag syftar naturligtvis på dataläckaget av 2,7 miljoner inspelade samtal till vårdlinjen 1177 som avslöjades av datortidningen Computer Sweden i februari i år. Leverantören av IT-tjänsten, bolaget Voice Integrate Nordic aktiebolag, kompenserade sin bristfälliga mediaträning med en serie mustiga krisuttalanden som att hårddisken med det läckta materialet av en slump fått en egen liten sladd mot internet, och den vederhäftiga ursäkten att det idag inte är så enkelt som att man bara har en server med allting på. Det är ett enda jox med en massa involverade. Det är lätt att häckla företaget för dessa bizarra utspel, men situationen speglar en mer djupgående och mycket allvarlig säkerhetssituation. Det är helt uppenbart att ingen inblandad i denna upphandling har någon som helst kompetens inom datorsäkerhet. Upphandlingen kan endast ha genomförts om upphandlaren fullständigt saknade erforderlig bedömningskompetens och att leverantören själv samtidigt var så okunnig att de inte kunde bedöma uppdragets innehåll. Och detta är pudelns kärna. En Dunning-Kruger-effekt på institutionell nivå. Dunning-Kruger är en psykologisk modell som beskriver en kognitiv bias som innebär att den som är inkompetent också är oförmögen att förstå att denna är inkompetent, vilket får till följd att inkompetenta människor överskattar sin kompetens i högre grad än kompetenta. Den samlade kunskapen var alltså i vårdlinjens fall så låg att ingen ens insåg att de inte visste vad de gjorde, vilket leder mig till ett ändå värre exempel. När alla inblandade faktiskt vet vad de gör, men kollektivt ändå hoppas komma undan med det. Laissez-faire-ekonomins skyddshelgon Ayn Rand beskrev i den libertarianska tegelstenen Och världen skälvde hur en hel serie byråkratiska och inkompetenta beslut, trots säkerhetspersonalens ihärdiga invändningar, tvingade ett koldrivet lokomotiv att dra ett tåg in i en lång tunnel med resultat att samtliga passagerare dog kvävningsdöden. Denna dramatisering kan tjäna som en säkerhetsmässig illustration över den transportstyrelseskandal som briserade sommaren 2017. Känslig information rörande körkortsregistret, pansarfordon och säkerhetsklassad infrastrukturell data om broar, vägnät, tunnelbana och annat exponerades för icke säkerhetsklassad personal i utlandet. Enligt Riksenheten för säkerhetsmål betraktas de läckta uppgifterna bara till direkt skada för rikets säkerhet. Och för de av er som oroar er för ryska troll på Twitter så vill jag understryka att det här är inte bara en annan hotnivå. Det är att jämföra en avloppsbrunn med ett svart hål. Skillnaden är astronomisk.
Den 6 juni 2017 avslöjades att Maria Ågren, tidigare generaldirektör för Transportstyrelsen, i hemlighet utretts och fällts för oaktsamhet med hemliga uppgifter. Ågren hade trots mot internrevisionen valt att göra avsteg från lagen som är till för att skydda känsliga uppgifter. Redan i november 2015 försökte Säpo stoppa processen, men flytten av data till främmande makt fortsatte ändå. Skandalen var så omfattande att statsminister Stefan Löfven tvingades ombilda regeringen för att undvika en misstroendeförklaring. Och bland annat dåvarande inrikesminister Anders Ygeman tvingades avgå efter att han förklarat sig oförmögen att under en längre tid finna ett rum lämpligt för att delge statsministern informationen om säkerhetsöverträdelserna. En klen tröst för de passagerare på det Sveriges tåg som med vrålande kolugnar tilläts åka rakt in i Taggarts tunnel. Som lök på denna djupt bristfälliga säkerhetslax kapades natten till måndagen den 15 april i år Socialdemokraternas Twitterkonto. Hackarna pumpade ut en serie häcklande tweets och bytte ut den socialdemokratiska profilbilden mot en variant med kryptovalutan bitcoin på. Intrånget inleddes runt 2 på morgonen och det tog ända fram till 09:30 innan man hade återtagit kontrollen över kontot. Under morgontimmarna ansattes Socialdemokraterna av välförtjänt kritik och man vet att man gjort bort sig när även den egna hejaklacken ifrågasätter vad man håller på med. Kapningen av Socialdemokraternas Twitterkonto var huvudsakligen en förnedrande nesa, men kapningen är också en oroväckande påminnelse om Sveriges säkerhetsmässiga sårbarhet och belyser ytterst en större fråga: skillnaden i kompetens och tempo mellan de innovativa marknadskrafterna och de regulativa rättspolitiska instanserna. Det är lätt att slå sig för bröstet med krav på porrfilter utan stake, att implementera bökiga och oklara integritetslagar som GDPR och att genomdriva drakoniska filterlagar som de i EUs katastrofala upphovsrättsdirektiv. Men är det rimligt att lita på att en politisk organisation som gör avsteg från lagen och läcker information om rikets säkerhet, som upphandlar IT-tjänster utan att ens veta hur man konfigurerar NAS-drive och som inte ens kan hålla reda på sitt eget Twitter-lösenord, har ditt bästa för ögonen? Är det rimligt att ge denna organisation förtroende när den vill göra kolossala ingrepp i internets grundläggande infrastruktur under förevändningen att den vill försvara dina intressen och en livskraftig nätkultur? Tycker du att en fri och vildvuxen marknad har bättre chanser att lösa medborgarnas problem än centralbyråkratiska institutioner? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal medan den finns kvar. Jag heter Henrik Jönsson och jag har god lust att utföra en helt egen kommandorörelse på dessa digital-illiterata småpåvar med byråkratiserat messiaskomplex. Fight the power. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.